Fan! Alltså jag skämtar inte, jag kan inte gå upp i bänken. Jag får testa allt. Alltså det är sjukt, jag med. Alltså bänken går ju fan bara neråt. Vem fan är du? Jag är Mr. Vici. Har du verkligen testat allt? Nu har vi tagit oss ut på ett samarbete med Vici Programs. Använd kod RÄKA för 15% off. Som ni nu såg så har vi nu låst ett samarbete med Vici Programs. Och nu kör vi såklart tillbaka med en ny banger. Ja, och hur firar vi detta då? Vi ska köra en full versus nykter. Så nu ska vi såklart ta reda på hur bänken påverkas av en flarra sprit. Skål på det! Skål på det, gubben! Om nu vi är i kraftverket, as one should. Och vi ska ju såklart börja med nykterdelen, annars är det ju helt konstigt. Men då tänker vi lite såhär, räkorna, ni ska ju inte promota alkohol, ni är ju fitness-influencers. Nej, vi är fittiga influencers. Så att ja, vi bänkar och så krökar vi, nu får vi se. Vi har dock jävligt mycket träningsverk just nu, vill jag påpeka. Så det kommer inte bli några stora siffror även på nyktra delen. Men eftersom att vi har lika mycket träningsverk båda gångerna så blir det ändå accurate. Även om numren inte är så höga som de brukar. Ja, fan vad fint. Inre tror jag. Fuck, jag vill ha... Eller det beror på hur mycket vi ger. Ja, men hur ska jag... Decorate your block of red tape for them sliding their day. Bunch of hollows spinning out the block. I've been serving fiends all day. Out there posted with the gang, nigga. Hur ser de här fränk? Get it off the block. Ska grilla till helt enkelt. Det är fucking för rätt. Jag är torr i munnen. Taking breaks, I ain't stopping till we chilling at the top. Swerving on the e-way. Don't care if I crash in this coupe. Shit I'm thinking about too real. Might lose my mind in this coupe. Can't rule out my drugs, man. RP. Det kommer inte bli 120 idag. Här har du. Utan problem, vill du ha lyft? Nej. Kom igen! Lätt! Tryck! Mad tank. Åh jävlar vad jag känner att du var trött. Åh ja. Okej, min man kropp är inte måste... stark idag. Kom igen! Här har du! Kom igen nu då! Tryck! Upp! Fan vad fin! Kommer bli... Kom igen! Kom igen då! Ja, kom igen! Upp! What? Det var så fan! Det var inte beredd på det. Okej, bådas max 110. Ja, båda 110. Det 120, hey, ain't no way. Jävla fin. Där. Likör för det. Får jag nice. Oj, oj, oj. Mun! Ja. Kronan, vad bra. Långhylsa, man kan ju dela med sig. Det var ironen som inte fick. Ja, gott. Den här är ingen god. Ja, men vad tänkte vi? Fuck you! Jag är klar med armbågen och det är nu... Soda, sockerfri tyvärr. De hade inte socker. Vi alla vet att vi hade... Grillat om något! Tack. Ja, precis som min. Det är hälften av gymnas. För jänkarna... Är du starka? Och det
Jag whiffar till grålle. Ja, fy fan vad ska vi smaka? Det där kommer smaka grillad. Ja, okej. Okay. Klockan är nu 12. Vi spelade in nykterdelen vid 9 typ. Så att ni fattar att vi är fan på banan. Vi är på pickaluren så att säga. Vi har en raspberry licorice sponsor. Ja, men visa den. Sådär, fan vad fint. Sådär. Fan vad fint. Nu slicker ni som ingenting vid det här laget. Jag vet inte om det är oroande lite. Ja, jag vet inte. Kärlek, Elliot och Ludvig får en räka. Until next time. Ja. Nu är det dags för den fulla delen av det här segmentet. Ja. Så ska jag börja? Jag sitter ju på bänken, jag kan börja. Okej, du börjar. 20. 20 reps på 20. Oj. Oh, jävlar vad stången känns konstig. Och tung. Det här är då såklart ingen full versus nykter där man är liksom... på pickaluren. Utan vi är packade. Uff. Okay. Vi är 18 och testar inte hemma. Det är okay. Därför vi testar. Så att ni... Och fy fan vad mycket träningsverk jag har. Gör det säkert. Och vi rekommenderar verkligen inte att dricka och bänka. Vi har massa personer här som kan hjälpa oss ifall något går snett. Så gör inte det. Vi rekommenderar inte att dricka in general. Ja, precis. Och speciellt inte i samband med den här träning. Känns som 80 brukar göra. Ja, men det går rör ju sig. Kom ihåg, fylla på mellanrepsen med carbs. Okej, upp i position. Och sen upp med stången. Och sen... Oj, det rör sig inte. Okej. Sköna med att vara på fyllan är att din balle inte sticker ut ur shortsen i alla fall. Bacardin är tömd. Bacardin är tömd. Endast kvar i Bacardin. Småsure tömd. Då hämtade vi till och med lite extra små sura för att... Det var nice. Det är gott. Jag tar den mellan. Ja, god jul. Ja, det smakar ju inte ens alkohol längre. Då vet du att det är dags att sluta. Egentligen börja inte alls, men om du ska börja så sluta när alkohol inte smakar shit. Alkohol. Oj. Kom igen då. Det där känns som hunchen brukar. Kom igen! Så ja, pressa! Ja, det var lätt! Så ja! Okej! Okay. Ja, men det är ju luft! Eller hur? Jag ska inte ljuga, det är ganska tung luft. Det är vatten. Du låter du har det här, du ska ju vara starkare än mig. Jag petar nyss kameraman i arslet och någon undrar varför vinklarna blev sämre. Bara så ni vet, det går faktiskt att räkna ut volymen på sin egen balle. Du tar bara basen gånger höjden. Gånger radien. Alltså diametern delar på 2. Gånger sig själv gånger pi. För då har du basytan och sen så kör du på gånger höjden. Då får du volymen på din egen snorre. Kom igen då! Kom igen! Där har du! Åh herre jävla vad... Ja då! Det är jättelätt! Här har du, kom igen! Tryck! Bra! Är det 100 eller? Jag känner mig jävligt snurrig. Jag är snurrig! Ja, nu är du hunchen. Ja, men först ta upp vikten, sen kan du spy på mig. Det är synd om jag dör och jag spyr på mig. Okej. Okay. Kom igen! Fokus! Det här har du! Lätt! Så ja. What the fuck? Det här jävlar. Det här har du. Kom igen. Upp, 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 upp. Där ser ni. Drick inte när ni gymmar. Även fast vi var svaga innan och hade träningsverk. Så är vi ändå svagare. Full hjälper inte. Det jag failar nu. Okej. Okay. Ja, jämt med händer. Och sen... Kom igen. Här har du. Tryck! Den gick. Den gick. Då ska Ludde upp på 110. Lätt! Nej, inte lätt. Här har du. Det är lätt! Det är lätt! Det är lätt! Kom igen. Det är lätt! Egentligen borde vara sidespot och jag ska inte ljuga. Kom igen! Lätt!
Tryck! Nej! Det är okej. Vad kan vi då bekräfta av det här då? Det här är 40 kilo. Nej, 30 kilo under PB. Och det här händer. Drick inte och träna inte när ni inte är återhämtade. Ja, tack för att ni har kollat. Sug minst någon.